Den här filmen handlar om Gränna och Visingsö. Ett område mest känt för sin anrika historia, polkagrisar och en ballongflygande upptäcktsresande. Gränna är en turiststad som ligger 4 mil norr om Jönköping. Att det är en turiststad innebär i Grännas fall att det varje sommar kommer mängder med människor som vill besöka staden. Det bor normalt sett bara 4 000 människor i Gränna, men under sommaren kan det bli trångt på gatorna på grund av alla turister. Visingsö ligger i södra delen av Vättern och det vanligaste sättet att ta sig dit är med färja från Gränna hamn. Visingsö är Vätterns största ö med en area på 25 kvadratkilometer. Det bor strax under 1000 människor på Visingsö idag. Både Gränna och Visingsö ingår idag i Jönköpings kommun. Det innebär att det som styr staden politiskt sitter i Jönköping och fattar beslut om Gränna och Visingsö. Men en gång i tiden så utgick makten från Visingsö. Och det var de på ön som bestämde över omgivningen. För att ta oss till Visingsö får vi ta färjan över från Gränna. Det finns 2 färjor som ser till att man kan ta sig till och från Visingsö. Det tar ungefär 20 minuter att åka över med någon av färjorna. Visingsös historia är en anrik och storslagen historia. Här har flera kungar levt och dött. Arkeologer har gjort utgrävningar som visar att det har bott människor på Visingsö ända sedan stenåldern. Och det finns en gammal saga om hur Visingsö skapades. Ni har kanske sett en enorm trästaty stå vid sidan av motorvägen vid Huskvarna. Det är jätten Vist som enligt de gamla berättelserna råkade skapa Visingsö när han skulle hjälpa sin fru att ta sig över Vättern. Han tog helt enkelt en tuva och slängde ut i sjön så hon kunde gå över utan att blöta ner sig. Men om vi ska återgå till mer verklighetsförankrade berättelser om Visingsö så kan vi hoppa fram till 1100-talet. Det är då som Visingsös storhetstid inleds. I södra änden av ön ligger en ruin. Det är Visingsö borg i Näs. Om man besöker ruinen och blickar ut över Vättern så kan man få en känsla av hur mäktig byggnationen lär ha varit på sin tid. Borgen omnämns ofta som den nuvarande Sveriges äldsta kungaborg. Och man tror att den byggdes av Sverker den äldre på 1150-talet. Men dessa uppgifter grundar sig bara på gamla berättelser. Den isländske sagoberättaren Snorri Sturlason skriver i den isländska sagan Rimbegla att borgen var den starkaste i hela riket och att det var kungens skattkammare. Men arkeologer har haft svårt att datera ruinen och ingen vet med säkerhet. På den tiden var borgen och Visingsö ett maktcentrum som låg strategiskt placerade i mitten av det dåvarande kungariket. 4 kungar har bott och dött på Visingsö. Karl Sverkesson blev mördad av Knut Eriksson år 1167. Erik Knutsson dog av feber på borgen 1216. Johan Sverkesson dog av sotdöden 1222. Och den kanske mer kända Magnus Ladelås dog av sjukdom på Visingsö år 1290. Och nu börjar den mäktiga borgens storhetstid gå mot sitt slut. Borgen förstördes och det blev en ruin antagligen år 1318 då den intogs av smålänningar i ett uppror mot kung Birger som för övrigt var son till Magnus Ladelås. Vi förflyttar oss till en annan intressant byggnad. Kumlaby kyrka. Den byggdes precis som borgen i Näs på 1100-talet och är alltså runt 900 år gammal. På 1600-talet byggdes dock kyrkan om till en skola. Det var greven Per Brahe den yngre som tyckte att det behövdes en skola för alla barn som bodde på Visingsö. För den som besöker Kumlaby kyrka så brukar det vara populärt att klättra upp i tornet. Tornets spira är nämligen kapat så man kan gå ut genom en lucka och där ta del av en magnifik utsikt. Greven bestämde att det gamla kyrktornet skulle kapas och istället skapa en observationsplats där man kunde studera stjärnorna och hur de rörde sig. Stjärnhimlen och hur planetsystemet rörde sig var ju ett fascinerande och laddat ämne på den tiden. Kyrkan hade ju bestämt att alla planeterna rörde sig kring jorden istället för solen. Men så var det ju inte. När greven Per Brahe den yngre regerade över sitt grevskap så gjorde han det från Visingsborg. Visingsborg tog 100 år att bygga och det var Per Brahes far som påbörjade byggnationen år 1561 när han blev utnämnd till greve av Sveriges dåvarande kung Erik den 14. Idag finns bara dessa ruiner kvar av Visingsborg, men den ursprungliga byggnaden var betydligt större.
Den byggdes som en stor fyrkant med borggård i mitten och fyra torn med förgyllda spiror. Fasaden var vitputsad och dessutom smyckad med förgyllda statyer av Braättens medlemmar. För den som såg borgen där det inte har funnits någon tvekan om att det här var ett maktcentra och att någon mycket förmögen bodde här. På andra sidan vattnet, några kilometer norr om Gränna, ligger Braehus. En fyrkantig ruin som syns väl från motorvägen. Ruinen blickar ut över Gränna och Vättern. Den byggdes på 1600-talet på uppdrag av Per Brahe den yngre och var tänkt att vara ett eget hem till hans första hustru, Kristina Katarina, om han skulle dö före henne. Men hon dog innan bygget stod klart och Braehus blev istället en gästbostad för de som besökte greven. Det tog över 10 år att bygga Braehus. Det var ett tungt arbete. På den tiden var man ju tvungen att släppa upp alla stenar och virke upp för bergets branta sluttning. Vid ungefär samma tid som Braehus stod klart så grundades också Gränna. Det var samma greve, Per Brahe den yngre, som grundade Gränna år 1652. På den tiden hette Gränna Brahe Gränna. Men grevskapets storhetstid skulle ta slut med Per Brahe den yngre. Efter att han dött år 1680 så bestämde Sveriges dåvarande kung Karl den XI sig för att ta tillbaka grevskapet och Visingsborg hamnade under kungens kontroll. Men kungen ville inte bo där själv. Under början av 1700-talet var Sverige i krig. Det kallas för det stora nordiska kriget och höll på i 21 år. Under den tiden fungerade Visingsborg som fångläger och var faktiskt Sveriges största krigsfångeläger. Fångade fiendesoldater förvarades i borgen. Mestadels var det människor från Ryssland. Det var tufft att vara krigsfånge och många dog i svält eller sjukdom. Fångarna som dog begravdes i omärkta gravar. Området där han begravdes kallas för Rysskyrkogården. Det har rests minnesstenar i modern tid och man tror att ungefär 200 ryska fångar ligger begravda där. Enligt de som bor på Visingsö så ska man inte besöka Rysskyrkogården på natten. Åtminstone inte om man tror på spöken. I närheten av hamnen hittar du en berömd ekskog. Den planterades på 1800-talet på uppdrag av statsmakten. Man trodde nämligen att man behövde ek för att kunna bygga robusta krigsskepp i framtiden. Man planterade 300 000 ekar. Men en liten rolig detalj är att när väl ekskogen var färdigvuxen och kunde avverkas var året 1975. Och då hade man sedan länge slutat bygga krigsfartyg av trä. Så ekskogen, den står kvar. Idag är Gränna och Visingsö populära turistmål. På Visingsö kan man åka remmalag och titta på de gamla ruinerna och andra sevärdheter. Gränna kanske idag är mest känd för sina polkagrisar. Polkagrisen är en form av hårt sött godis som uppfanns av Amalia Eriksson på 1800-talet. Hon var först i Sverige med att baka polkagrisar och sedan dess har flera andra startat egna polkagriskokerier. Som besökare i Gränna kan man titta på när de skickliga polkagrismakarna bakar och formar det speciella godiset. Gränna museet har olika utställningar som varierar från år till år. Men en sak de gärna lyfter fram är ingenjören Salomon August André som är känd för sitt försök att nå Nordpolen med luftballong. André var en Grännabo som levde på 1800-talet och som lyckades samla ihop pengar för att göra en ballongexpedition till Nordpolen. Men expeditionen misslyckades och André och de två medresenärerna dog. Deras kroppar hittades först 30 år senare och de som har skrivit om expeditionen efteråt är alla överens om att den var dömd att misslyckas. Att färdas till Nordpolen med en luftballong är en dålig idé då det är omöjligt att styra den på ett bra sätt. Men i slutet på 1800-talet fanns en övertro på den tidens senaste teknik och luftballongen var en teknik som André och många med honom trodde på. Det finns naturligtvis mycket mer att berätta om Gränna och Visingsö. Men förhoppningsvis är du nu lite klokare och vet mer om Gränna och Visingsö än du gjorde tidigare.